Välkommen in på scenen, Filip Bäck. Tackar! Tack. Hur mår du? Jättebra. Jag har varit lite krasslig förra veckan, men nu känner jag mig frisk igen. Det känns väldigt skönt. Nu mår jag bra. Skönt. Ja. Hur mår du då? Jo, det är fint. Ja. Tack. Hur kommer det sig att du börjar med skådespeleri? Jag, när jag var liten så gick jag på en skola och en dag så kom det fram en kvinna och frågade om jag ville vara statist i en tv-serie. Och då frågade jag henne så här, okej, betyder det att man får vara ledig från skolan? Och då sa hon ja. Och då gjorde jag det. Och när jag kom ut dit så fick jag en roll. Så att jag hette Linus och då åkte jag skate både i korridorerna och var otrevlig. Men sen så hörde hon av sig lite då och då. Så ringde hon och frågade om jag ville provfilma för en film som heter Ondskan. Och då tyckte jag, ja, det kan jag göra. Och så ringde hon ett halvår senare och frågade om jag ville provfilma för en film som hette Hippopora. Och sen fortsatte det så bara. Men jag hade inga drömmar om att bli skådis när jag var liten. Jag ville bli pilot. Vad var det? Vem var det som skrattade? Ja. Ja. Har du några drömroll? Eller har du någon drömroll? Ja, pilot då. Nej, jag vet inte. Jo, jag är lite sugen på att jag skulle vilja spela cowboy. För att jag tänker att det är så väldigt, det är så snygga kläder. Då får vi hoppas att du får göra det då. Ja. Ja, det skulle vara riktigt kul att få göra, tror jag. Cowboy. Och lära sig att rida och lasso och sitta med en sån snygg hatt. Det skulle tyvärr vara riktigt härligt. Nice. Har du någon Hollywood-drömmar? Ja, jo, det har man nog som skådespelare. Men inte så att jag blir besviken om det inte händer. Utan det är mer att man skulle tycka det var kul att prova och filma i en produktion som är så pass stor. Som där man har råd då med biljakter och med explosioner och sådär. Så att, jo, det skulle vara kul att göra någonting i Hollywood. Men det är ingenting som jag känner att jag måste göra för att vara lycklig. Vi har spånat lite på hur du skulle sätta upp när du kom till Hollywood. Titta här. I tvn. Welcome, welcome to Amazing Hollywood Production. Han finns här, är Filip Berg, en svensk skådespelare. Hej! Vi har hört så mycket om dig. Vi har ju bland annat gjort en massa saker. Ja. Och vad tror du om att spela en huvudroll? Ja, Berg. Ja. Ja. Jag beklagar för klamydia, men det här är Stockholmspolisen. Ja, ha en trevlig dag. Kanske. Gunnar, ska
Skulle du kunna fixa kaffe med mjölk till mig? Vem var du som ropade på mig? Hörru du! Du kan hända ditt kaffe själv! Hej då! Gunvald! Har ni något mer till mig? I can't get no. Fan! Stäng av de där brickmesarna! Spela Beatles när man ändå ska spela Stones. Ahan! Vet ni, jag har tänkt på det länge nu och jag har ett förslag. Slagfri ketchup! Ingen mer bababau! Och det kommer vara bra för alla, speciellt ungdomar. Kan Ed Sheeran, kan väl jag. Jag vet. Ring inte oss, vi ringer dig. Ja men jättebra! Ni kan få mitt nummer. Det är lugnt. Okej. Tack så mycket. Vi ringer dig! Vi ringer dig! Vi ringer någon annan, va? Ja, det blir jag rörd. Hur kändes det när er film En man som heter Ove blev nominerad till en Oscars? Overkligt och väldigt, väldigt roligt. Men mest overkligt, skulle jag säga. Alltså när man tänker på Oscar så tänker man ju på filmstjärnor i Hollywood och dyra kläder och snabba bilar. Och då tänker jag att den här filmen som vi spelade in i Trollhättan i ett radhusområde, att det skulle liksom ens nämnas i ett Oscars-sammanhang var ju liksom helt fantastiskt, men väldigt overkligt, så att men kul såklart. Hur kändes det att spela unga Ove? Var det en svår karaktär? Ja, för att Jag kommer ihåg min första inspelningsdag så jag och Rolf Lassgård är ju, ni vet ju hur Rolf Lassgård ser ut, eller hur? Ja. Vi är ju inte så lika varandra. Eller hur? Mer än att vi båda är ganska långa. Och första dagen jag skulle filma, då filmar vi en scen där gamla Ove, alltså Rolf, kommer in i ett sovrum där han känner igen, han börjar tänka på sin fru. Och då ska han drömma sig bort och se sig själv som ung ligga i sängen och säga godnatt till sin fru. Så det betyder att första scenen jag gjorde, det är när jag ligger och låtsas vara Rolf inför att Rolf står och tittar på mig när jag spelar honom. Så att det kändes väldigt nervöst. Men sen efter ett tag så började vi känna att det viktiga var inte att låta precis som Rolf, utan det viktiga var att berätta en fin historia. Så att då blev jag mer bekväm efter ett tag. Men i början var det väldigt nervöst, men sen var det bara kul, ska jag säga. Var du mer då? Vem är din idol och varför?
Vad tänker du, skådespelarmässigt eller generellt? Allmänt. Allmänt. Jag är ju väldigt, jag tycker väldigt mycket om ett band som heter Rolling Stones, som ni har märkt här nu. Så de är väl mina idoler. Men jag har nog ingen skådespelaridol. Sådär. Så att då skulle det nog vara Rolling Stones då. Och mamma. Ja. Har du något tips till alla som vill bli skådespelare? Ja. Mitt tips är att om man är sugen på att bli skådespelare, då finns det ju förmodligen massa saker man kan göra. Man kan ju gå ihop och starta grupper tillsammans. Det finns ju amatörteater. Man kan söka in till olika skolor som är förberedande inför scenskolan. Det är ju för man vill testa på att bli skådespelare. Men om man tänker så här, det här vill jag ha som yrke och karriär i mitt liv, då skulle mitt tips vara att ha en plan B, skulle jag säga. För jag tror att idén av att vara skådespelare och verkligheten är två olika saker. Så det är väldigt många människor som vill hålla på med skådespeleri, men det är ganska få människor i Sverige som kan leva på det. Så att jag tror att ha en plan B, och sen så är det ju bara, liksom, det är bara en googling bort. Så kan man hitta massa olika teatrar som tar in folk och så här. Men plan B skulle jag säga. Tråkig tips, känner jag. Här får du en LP-skiva. På ena sidan står det ja, och andra sidan står det nej. Vi ska nu svara på 10 snabba frågor. 10 snabba frågor! Vad ska jag hålla upp den inför kamerorna? Nummer 1. Tror du på Gud? Nummer 2. Kommer du i tid? Nummer 3. Äter du kött? Nummer 4. Tycker du om ketchup? Nummer 5. Har du träffat kungen? Nummer 6. Är du en badkruka? Badkruka? Nummer 7. Är du en morgonmänniska? Nummer 8. Letar du Pokémons? Nummer 9. Läser du böcker? Nummer 10. Nu då? Sover du naken? Ja, hur skötte jag mig? Men det finns ju inget rätt eller fel på det här, eller hur? Nej. Nej, bra. Vad har du för framtidsplan just nu? Framtidsplaner. Nu ska jag ner till på söndag åker jag ner till Göteborg och jobbar där nere till i maj. Och då är väl min plan att göra ett bra jobb där nere. Och jag har hört att höst och vinter är väldigt jobbig i Göteborg, för att det blåser så mycket, det är kallt. Så min plan är att hålla värmen i Göteborg. Och sen vill jag ha familj också. Har du någon rolig hemlighet du kan avslöja för oss? Ja. Jag var väldigt snabb på att säga ja där. Ja, det har jag. Det här. Nu ska ni få höra. 1997. Då var jag
10-11 år. Då var jag med i ett program som hette Småstjärnorna. Gick det bra? Om det gick bra? Nej. Men det var en kille som ville spela. Det här är ju också fantastiskt. Han ville uppträda med Rolling Stones. Men han hade inte 3 eller 4 vänner som ville göra det med honom. Så då kom de till vår skola och headhuntade 3 killar. Så att jag var där som liksom beställningsjobb och fick spela Ronnie Wood som är gitarrist i Stones. Så det hoppas jag nu att ni kommer ihåg. Mm. Okay. Tack så mycket. Det var allt för oss här i studion. Redan? Är vi klara? Tydligen. Aha. Ja. Innan du går bort till den mattan så vill jag att du ska måla på vår kändistavla. Ja, är det den stora där? En stor applåd för Filip Berg. Tack. Tack så mycket. Tack. Jag tyckte överraskningen när jag kom in och inte visste att det satt 400 000 personer. Det var nästan det roligaste, för då blev jag så överraskad. Sen tyckte jag det var roligt att få vara här och göra intervjun. Talk show. Vad är du unik? Vad som gör mig unik? Ja. De här, kanske. Ja, jag har aldrig sett någon som har 2 prickar exakt här. Så det känns lite unikt. Jag gillar dig jättemycket. Tack. Din kompis som kommer bjuder in TV-showen. Ja, alltså jag känner ju massa folk som gärna skulle vilja komma in. Hur många? Nej, men det beror på. Jag skulle ju säkert kunna, om ni vill ha en till skådespelare så kan jag... Ja, absolut. Ja. Tack. Ja, tack själv.